till exempel butikerna, IKEA-varuhusen och sånt där, att det på något sätt försvinner in. Vi kommer att gå till fossila. Det här är ju frågan om att bygga upp en parallell kompetens, en digital kompetens, en kompetens som kan hantera andra beslutsmål än man har tidigare. Och här så vill jag gå in och sätta.